Kalle Holmberg finns vid intervjupositionen 1-1 mot Örgryte, en match som ni borde ha vunnit, eller hur? Absolut. Vad var det som inte lyckades då för er att få hål på ÖIS tidigare i matchen, tycker du? Nej, jag tycker vi gör det helt okej faktiskt. Vi är kanske lite passiva i sista tredjedelen, men annars tycker vi gör det helt okej. Men som sagt, lite noggrannare i sista tredjedelen så ska vi kunna ha gjort mer än ett mål den här matchen. Det blev ett mål alla för en del, och det är du som gör målet också när Eliasson skickar in bollen och du touchar till bollen bara fram till 1-0. Ja, exakt. Det var perfekt inlägg. Han har en jättebra fot, så det är bara att gå på mellan backlinje och målvakt så tror jag på det, och det gick in, så det var skönt. Kort bara, du hade ju dina diskussioner med Elmander. Vi pratade innan den här matchen och du fick en riktig smäll här utav Elmander. Ni var inte riktigt överens här? Nej, inte riktigt. Jag tyckte det skulle vara guldkort, men han tyckte inte det. Men ja, det vart inte det. Han hade väl rätt den här gången. Okej. Nu går ni vidare. Det är krysslägen för båda lag, eller för alla fyra lagen här efter första omgången. Så den här gruppen, den lever verkligen. Ja, exakt. Så ja, det var väl ett bra resultat med tanke på, eller bra kan jag inte säga att det var, men eftersom det var kryss igår och kryss idag, då är som du säger, den här gruppen den lever. Men ni kommer fixa det till slut, eller? Absolut. Det är bra. Lycka till och grattis till målet igen då. Tack.